Jag tänker addera ett till ap. Addera med apkunskap, ja. Ja. Mm. Forskare anser faktiskt att vissa apor har kommit in i stenåldern. Ja, det var ju inte så. Ja. Mm-hmm. Ja. Vad kul. Apor är människans närmaste levande släkting. Jaha. Det var intressant. Människor är faktiskt apor. Vi delar 98% frukta dagen då av deras DNA med schimpanser. Ja. Jag kan inte annat än att hålla med, Oskar. Mm-hmm. Det blir lite den alltså. Kan ni fatta typ framtiden? Säg när de kommer in i typ aporna kommer in i sin jävla industrialisering. Så ska de ha lika rättigheter som oss människor. Vad sitter vi där, vad fan? Vi är Race War 2 alltså. Another one. Människor, vi människor, många av oss är vad som kallades förr i tiden för Homo sapiens. Men det fanns en till typ av människa. De kallades för neandertalare. Och de var lik människor, fast de var lite annorlunda i muskulatur och sånt. Och vissa har neandertalare DNA. Mestadels av de som har neandertalare DNA har jag för mig är britter. Ja, det är därför deras tänder är så jävla utåtstående. Nej, men hörs käften, jag har inte riktigt innan jag åker på en jävla höger. Ja, håller med sig. Alltså, jag slår dig så hårt på genom min skärm att det fan gör ont i ditt ansikte. Nej. James, visar du att apor inte kan ta självmord? Lite annan fakta är att the government is corrupt. Please help me. I am a hostage. Ja, jag har ju också en liten rolig fakta här. Vad är det? Likt den kinesiska regeringen så har ingen apa kört över folk med pansarvagnar. Lägg av! Alltså, du... Någonting kanslade i Kina. Alltså, jag kommer aldrig få åka dit, alltså. Ja, ingenting hände. Vadå, ingenting hände? Vad snackar du om? Nothing happened in Tiananmen Square. What happened in Tiananmen Square, alltså? Nothing happened. It was a normal day. It was a normal day. No one got ran over by tank. I love the Chinese government. Nelly Poo does not look like the Chinese prime minister. Wang Tang Su Pshitsu. Ja. Det betyder jag älskar Kina. Sebbe har satt alla i streamen på en kinetisk hitlist.